Här i riksdagen har vi debatter och möten och här stiftas våra lagar. Det här kan vara som helst hända, till och med mord. Om det kan du läsa i min nya bok Idealisten, där Carlos, det nya stjärnskottet inom politiken, startade ett upprop mot rasism. Han sitter i justitieutskottet där Gärd, den tidigare justitieministern, nu är ordförande. När Carlos blir skjuten så går misstankarna mot rasistiska grupper. Det blir panik i Sverige och frågan ställs, vem står näst i tur? Det blir Susanne som får leda jakten på mördaren, där hennes vägar återigen korsas med advokaten Mattias Berglund. Mattias, som väntar sitt andra barn, får reda på saker kring mordet som ger honom anledning att träffa Susanne i hemlighet. Gärd förväntas utnyttja läget politiskt, men hon har svårt att komma på hur de ska göra. Istället blir de skrämd av mordet. Som vanligt hamnar Gärd i ett läge som hon har svårt att hantera. Ja, i min bok får du återigen läsa om politiskt mygel, misslyckade polisutredningar och giriga advokater. Och naturligtvis mord och kärlek.